Undrar du också vad dina skattepengar går till? Jag heter Sara Skytteral, jag är kristdemokrat och går till val på att stoppa slöseriet med skattemedel. Det är några som har frågat mig vad jag egentligen menar med det. Och det är därför som jag gjort den här filmen. För att du som tittar ska få reda på de allra värsta exemplen på slöseriet med skattepengar. Och jag tror att jag måste börja med simhallen. Ni Linköpingsbor har säkert hört talas om det redan. Vi ska bygga den dyraste simhallen som någonsin har byggts i Sverige. Och ja, man kanske önskar att det var det här man fick för 800 miljoner kronor. Men så är det inte. Utan det är det här. 9 av 10 byggprojekt blir dessutom dyrare än den budget som har fastslagit. I genomsnitt så överskrider man budget med 30%. Jag skulle alltså bli förvånad ifall det här äventyrsbadet slash simhall slash spa slash gym skulle bli billigare än 1 miljard kronor. Sen Linköping fattade beslut om det här så har också vår grannkommun Motala faktiskt fått en helt privat etablering av en vattenlandskoncern som heter Lalandia som skulle minska behovet av att vi ska bygga det här stora äventyrsbadet. Men nej, så tänker man inte Linköping. Och utöver den här simhallen så diskuterar man nu att när man nu renoverar Tinnebäcksbadet så att man kanske skulle bygga om det till ett vattenland också. Hur som helst, för de pengar som man har budgeterat för det här skulle det faktiskt räcka till att bygga varsin swimmingpool till var sjunde hushåll i Linköping. Så valde man att bygga en till exempel i varje kvarter så skulle man få pengar över. Det hade varit ett slöseri med skattemedel det med. Men kanske ett smartare slöseri om det är så att det viktigaste av allt är att sätta kommunen på kartan. Men det här är inte det enda Linköping gör. Vi har också fattat beslut om att bygga en multisportarena för över 200 miljoner kronor med publikkapacitet över 3000. Detta trots att vi redan har Saab Arena, Linköping Arena, så har man också valt att fatta beslut att lägga totalt 600 miljoner kronor på att bygga nya idrottshallar. Det här trots att man faktiskt kan bygga idrottshallar för bara några miljoner kronor. Vi väljer att lägga pengar på ett nytt konsert- och kongresscenter. Oklart hur dyrt det är, men man ska fylla över 2500 personer. Vi lägger 50 miljoner varje år på vår regionala teater och symfoniorkestern i Norrköping. Man har lagt 1 miljon i projektkostnader på att utreda möjligheten att bygga ett nöjesfält här i Linköping och tagit in en konsult som har jobbat för Disneyland. Vi har också diskuterat när vi nu ska rusta upp gamla Linköping att det här kanske skulle göras om också till en nöjespark och kanske konkurrera lite med Kolmården i grannkommunen. Man har också bestämt sig för att satsa pengar på film. 3,7 miljoner avsatte man för att filmatisera Måns Kallentofts böcker. Det här visade sig vara olagligt och vi fick avslag i domstol eftersom man inte får gå in som kommun och sponsra privata företag. Men Region Östergötland gör faktiskt det här ändå, så att ni skattebetalarna kommer inte undan. Det kommer att kosta er ändå. Och Linköping, de vill såklart fortsätta med filmen, så att man har istället fattat beslut om att lägga ett antal miljoner för att bygga ett filmcenter med 3 biografer som ska gå in och konkurrera med SF Bio. Men de som kanske får ut mest på olika typer av projekt med skattemedlen, då är det Miljöpartiet. De har ju fattat beslut om att det verkar som att elcyklar är det som ska rädda oss från klimathotet. Och nationellt så lägger man ju också flera miljarder på att subventionera elcyklar. En sån här subvention som faktiskt används allra mest i Danderyds kommun. Och det är ju tur att man har den här subventionen eftersom Danderydsborna aldrig annars skulle ha råd med en elcykel. Hur som helst, här i Linköping är man inte sämre. Här har man lagt ytterligare 23 miljoner kronor på att köpa in 200 elcyklar. Detta trots att det går att göra såna här elcykelpooler helt gratis genom att upphandla dem via till exempel Clear Channel som man har reklam på dem. Men det vill man inte eftersom man är orolig för det kommersiella inflytandet. Man passade på, som tur var kanske, att göra en undersökning om intresset för en sån här cykelpool. Och det visade faktiskt lågt intresse. Trots det går man vidare eftersom att det är viktigt att visa vad Linköping gör. Och apropå visa, Linköping fattade beslut om att göra 100 miljoner i en klimatinvestering. Det var ett beslut som alla var överens om. Men när vi fick ett PM som la fram olika alternativ så ville Miljöpartiet att vi skulle välja att satsa på vindkraftverk.
Det är trots att det fanns alternativ i det här PM:et som visade att vi kunde få mer klimatnytta för pengarna. Och motivet var att det är viktigt att Linköpingsborna ser vad vi gör. Antagligen var det också skälet till att man valde att lägga hela statsbidraget som vi fick för klimatomställning på att köpa in klimatreklam och skryta om hur duktiga vi i Linköping är för klimatet. Den del av kommunen som får en allt större del av dina resurser är också den centrala förvaltningen. Och där är det faktiskt så att Linköpings centrala förvaltning kostar dubbelt så mycket per invånare som Solna kommuns centrala förvaltning gör. Vi lägger 51 miljoner kronor varje år på kommunikation, alltså såna här glossiga broschyrer och reklaminköp och liknande. 49 miljoner går till kommunövergripande kostnader som oss politiker till exempel. Och varje år så finansierar vi att hela kommunledningen, bolagsledningar och politiker ska åka till Almedalen och mingla på arbetstid. Ytterligare några miljoner lägger vi på att göra seminarier om det här. Och det vi ska prata om idag, det är vulvan och vaginan. Kristdemokraterna har frekvent tagit upp situationen med slöseriet. Och majoriteten blir alltid lite irriterad när vi påpekar det här. Det är alltså Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Liberalerna som styr här. Och senast i kommunfullmäktige i juni så hade vi kristdemokrater lagt ett budgetförslag där vi gjorde kraftfulla besparingar och faktiskt lyckades finansiera en skattesänkning med en krona. Då menade majoriteten att det inte alls förekommer något slöseri med skattemedel. Exakt samma dag invigde Tekniska Verken den här skylten nere vid E4. Den kostar 3,6 miljoner kronor. Tekniska Verken är ett kommunalt bolag som har monopol på de flesta av sina verksamheter. Så jag fattar inte ens varför man behöver göra reklam. Nåväl, jag har faktiskt också en skylt vid E4. Min kostar 2000 kronor. Okej, så varför är det här så viktigt då? Är det så att vi kristdemokrater inte kan simma, blir illamående på nöjesfält och gillar vi inte att se på film? Jo, alltså det här är roliga saker. Men det är faktiskt inte därför som vi betalar bland världens högsta skatter. Vi ser att det finns enorma behov i välfärdens kärna. Och därför så lägger vi våra resurser på omsorgen, på de äldre, på förskolan. Vi behöver prioritera kärnuppdraget i kommunen. Och det här gör vi kristdemokrater samtidigt som vi föreslår en skattesänkning som gör att en vanlig barnfamilj kan behålla mer än 6 700 kronor mer. Det går om man väljer att prioritera. Och det gör vi. Och är det så att du som jag hatar slöseri, så gilla den här videon, dela den och kommentera gärna och ge oss fler exempel på slöseri med skattemedlen. Och glöm inte att gå och rösta den 9 september.